Ja, då går vi mot KTM 790 Adventure 2024. Får vi se. Ja, det är det. Full switch pressed. Kör igång. Uppvärmning. Till. KTMs 790 Adventure med nya kåporna. Så får vi se hur den känns. Den ska ju vara, vad säger jag, mindre justerbar fjädring också. Så vi ser hur den här bildkylen funkar med hålet. Ja. Jag ska till speglarna. Vad har vi för läge? 3. Ja. Nu kör vi. Just paranoid, or maybe I'm just living a lie. Can't stop this screaming voice, or maybe I'm just sick inside. This is the face I hate, the other side of me. Out of this cage he breaks to take the life from me. Tell me, tell me, tell me I'm not crazy. There's a psycho in my head, I'm closer to the edge, making me feel like I'm living in misery, misery, insane. These voices in my brain, starting to feel like it's gonna be the death of me, death of me. There's a psycho in my head. Det var lite stadstrafik här, var lågvarv. Det som det brukar vara så jäkla hoppiga de här. 3an, 2000 varv. Det är ganska bra. Det är 30. Nu är på 30. 30 på 3an, helt otroligt. Så är det med vända här då.
Så har vi landsvägen. Testa lite fjädring. Trycka in ett tåg till. ABS Road. Strypläge ser vi. Ja. Ganska rappt. Ja. Vilka effekter är en sån här? Är det 100 plus någonting? Nej, jag kommer inte ihåg exakt vad de ligger på. Kanske 95. Drar ju på sig, men det är som vanligt vindrutorna bullrar som satan. Allt över 65-70 så börjar det. Turbulens runt det. Ja. Men det är ju lika hopplöst på de flesta. Ja. Märktes det mer på den här lilla? Ja, den där är ju så låg så det går ju vinden i brösthöjd istället. Ja. Ja, men det är ju ganska... Tänker på sitthöjd och sådär. Det här är ju väldigt... Här är det ju Du når ju ner. böjda knän. Så. Ja, lite lätt. Lätt böjda. Jag tror ju den här är högre egentligen. Ja, men den känns ganska hög. Jag vet inte om det där är justerbar på något vis. 2 lägen tror jag. Ja, och jag vet inte. Var det den jag läste? 83 eller 85,5? Jag tycker fotpinnarna hamnar precis där man vill ha. Jaha. Ja, då får man ju spreta ut. Antingen framför eller bakom. Ja. Ska jag fan jämföra med andra. Ja, de är ju längre bak. Ja, jag ser det. Känns det som. Exakt.